Okej, så nu är det dags att prata om vecka 2. Och idag tänkte jag, har jag inte som jag hade sist, så idag tänkte jag inte prata så mycket om veckan. Så jag tänkte prata mer det jag, kommer ihåg. För jag har inget manus den här gången, har jag inte. Men i alla fall, innan vi sätter igång ska jag bara säga att jag vet inte om det blir såna här videor där jag pratar på fredagar. Vet jag inte. För att jag pratar ju mina livestream om vad jag gjort i veckan. Och då känns det inte som jag har så mycket att säga i de här videorna, så känns det inte som. Men däremot hade jag en annan liten grej. Hade jag. Jag har liksom som en liten fråga till er här. Om det är något som ni skulle vilja se det här. Så jag lägger upp en enkät här snart någon gång. Där ni får rösta på. Skulle ni vilja se om jag gör olika tester med kameran? Typ kanske testar hur det är att filma i mörker. Hur det är att filma olika vinklar, hur fort den hittar fokuset och allt sånt. Rösta här uppe nu kommer upp, eller någonstans uppe i vänstra hörnet där kommer upp en enkät där ni kan rösta. Och så kan ni rösta ja eller nej. Men i alla fall, nu sätter vi igång med vecka 2 som vanligt. Vi bara har det i skolan jag gör. Sen på hemkunskapen gjorde vi eget knäckebröd den här veckan, gjorde vi. Så det har vi gjort. Och sen har vi... vad fan har vi gjort? Vi har... Alltså jag är så dålig på att komma på, men som sagt, jag vill inte säga allt heller. För då förstör jag liksom lite spänningen till livestreamen, gör jag. Men vi har ju bara haft hemkunskap. Har vi haft. Sen badade vi igen på torsdagen. Och sen hade vi ju träning med Tony igen. Där hade vi han som tränade mig. Och på hub hade vi ju. Men det här var sista gången. Och anledningen till varför det var sista gången. Om jag vann 3 grenar av 5 grenar skulle jag få en medalj. Och jag fick en medalj. En glad medalj fick jag. Så det har jag gjort med. Har jag. Och sen har jag gjort en livestream den här veckan, har jag som jag länkar högst upp i beskrivningen här. Har jag. Och sen har jag redigerat lite och så. Men det var en kort uppfattning av den här veckan. För ungefär 3 minuter, det tycker jag lagom. Så tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att subscribe på kanalen. Tumma upp videon. I love you. Happy birthday!